Det här avsnittet är en del av min personliga guide till ett av världens vackraste vinområden. Välkommen till Stellenbosch! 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 Hej och välkommen till Majas vinmagasin. Nu är vi på vackra Rusten Vrede Estate här vid foten av Helleberg. En legendarisk vingård som fokuserar på rött vin. Vi är här av två anledningar idag. Vi ska dels prova lite vin naturligtvis. Och sen ska vi också avnjuta det som kallas för A Winemaker's Lunch. 27 liter, ja, kan nog bli lite tungt för handbagaget. Rusten Vrede grundades 1694 och numera är platsen en riktig nationalklenod. Idag drivs egendomen av familjen Engelbrecht och vinerna är kända över hela världen. Det är ingen slump att ett vin från just Rusten Vrede serverades på middagen när Nelson Mandela fick sitt Nobelpris. Nu har vi dukat upp för vinprovning i den här fantastiska trädgården. Mina kompisar ska få lite grann av Rusten Vrede Estate som är Cabernet och det är Syrah och så är det lite Merlot också. Själv har jag fått lite grann i glaset. Det här är ju precis den typen av vin som de är kända för. Ganska stora maffiga viner med bra struktur och ja, mycket frukt helt enkelt. Det är helt enkelt ett absolut ljuvligt vin och det här kommer att passa perfekt till den maten vi ska äta på lunchen. Rusten Vrede är öppet varje dag och man tar emot mängder av gäster varje år. Självklart står vinet i centrum, men om det är något man skapat som signum så är det just den här lunchen. Enkel meny med kött eller fisk och så en massa gott vin. Så, då är lunchen på bordet. Det är lite oxfilé, det är pommes frites och det är en liten sallad. Och till det så dricker vi Rusten Vrede Syrah. Skål grabbar! Härligt!